Hej och välkommen till en föreläsning eller ett samtal om de stora förändringar som världen står mitt i, kan man nästan säga, i alla fall vid början av, nämligen ändringar i världsordningen, relationerna mellan västvärlden och resten av världen. Jag tillåter mig här i de nästan 60 nästa minuterna att titta på ett makro utifrån ett makroperspektiv i tid och rum. Därför att jag tror att vi är allt för låsta i allmänhet i den vardagliga debatten om punkten i tid och rum. Det hände där, det var en begivenhet där. Vad vi behöver göra är att tänka mycket större och se vad är begivenheten en del av för längre trender, underliggande. Typiskt ser man på våldet i en konflikt, men inte på de långa underliggande konflikterna som vi vet att våld växer utifrån. Så jag ska först säga lite om vad det är jag ska säga, därför att jag har lärt mig av pedagoger. Först ska man säga vad det är man vill säga, sen ska man säga det, till slut ska man säga vad det är man har sagt. Det sista hinner jag normalt aldrig med hur som helst. Men jag sätter igång och får väl säga att mitt perspektiv är inte speciellt europeiskt. Europa utgör 8% av mänskligheten. Om inte Europa och USA börjar bli mycket mer intresserade och nyfikna om det som pågår hos de 92% i världen, så kommer vi att förlora. Vi kommer att bli akterseglade och bli en ny sorts tredje värld eller marginaliserad region, och det kommer att gå väldigt fort som jag ser det. Det jag ska säga är för det första att västvärlden är på väg ner och vad indikatorerna är på det. För det andra ska jag säga varför jag tror att östern med Kina i spetsen, orienten till skillnad från occidenten, är på väg upp. Och jag ska också som det tredje säga lite om hur jag tror det här kommer att gå. För det kan gå på ett relativt fredligt sätt som när Sovjetunionen bröt samman under Gorbachev. Men det kan också innebära våld och krig som vi inte har sett förut innan det så att säga nya föds fram. För det fjärde ska jag säga lite om efter coronavärlden. Jag håller den här föreläsningen alldeles i slutet av maj 2020. Så nu har vi en möjlighet för att se bättre vad den här coronavirus kommer att betyda för vår värld. Och en sak är helt klar. Det kommer inte att bli en återgång till normalen före. Vi kommer att se, måste se, en ny nödvändig normal. Ett helt annat sätt att tänka ekonomi, politik, förhållande till naturen och säkerhetspolitik på. Det som är fint med coronan är, och nu talar jag naturligtvis inte om alla de som har dött och blivit sjuka, men det som är fint med den är att det är en mycket bättre wake-up call än ett kärnvapenkrig hade varit eller annat storkrig hade varit. Det är relativt lindrigt det här, och av detta ska vi lära så mycket som möjligt. Att mycket av det vi gjorde innan, inklusive den säkerhetspolitiken som inte har kunnat rädda människoliv här, där vi inte har haft face masks och vi inte har haft skyddsutrustning och vi inte har haft någon framförhållning för icke-militära hot, då måste vi lägga om. Och det sista som jag alltid blir bett om ändå, kan jag lika väl ta det själv, nämligen klarar vi av den stora förändringen? Jag kan redan nu säga att jag tror att vi klarar av den. Jag vägar tro att mänskligheten är så dum, att människan som art är så dum, så vi förstör vårt eget liv, mänsklighetens liv och klotets liv. Därför att, som Gandhi ju väldigt klart har formulerat det, there is enough for everybody's needs, but not for everybody's greed. Om vi verkligen skulle vara så giriga, så är vi mycket ute efter att bara belöna oss själva, att vi också förstör våra egna livsmöjligheter eller förstör våra framtida liv i en stor krig, i ett stort krig, Gud förbjuda.
Så jag tror att vi kan klara det här med Quattro, för nu är det tidsperspektivet. Att det kommer att bli väldigt allvarliga förändringar de närmaste 10-15 åren. Och därefter kommer allt att bli bättre. Men alltså förutsättningen är att det amerikanska imperium, när det går ner, inte river resten av världen med sig i fallet. Det var det som vi idag kan tacka Mikhail Sergejevich Gorbachev för att inte ha gjort. Att han inte gjorde detta i slutet av 80-talet, när det imperiet föll. Okej, punkt ett, alltså den gamla världen i väst, den ledande västliga världen, det västliga amerikanska imperium, är på väg ner. Vad är indikatorerna på det? Varför tror jag det är det? Jag är inte historiker. För det första, och så mycket kan man säga utan att vara historiker, alla imperier går ner. Det finns inga imperier som varar för evigt. Om det är Romarriket eller det är britterna eller det ottomanska riket eller Sovjetunionen. Alla imperier har en sorts början, något innovativt nyskapande, och sen är det en planar man ut på någon topp, och sen börjar liksom energin gå ur systemet och man går neråt och faller till slut och försvinner som imperium. Det jag talar om är alltså icke republiken USA, jag talar om imperiet. Jag talar om de 600 plus baser i 130 länder, jag talar om CIA i stort sett överallt. Jag talar om handelsrelationer som USA har levt på och ändå har skapat en så eländig ekonomisk situation för sitt eget land att 20% av den amerikanska befolkningen lever under existensminimum, och detta kommer att bli mycket värre efter coronan. Jag talar om detta eviga försök på att dominera på andras bekostnad. Kräver att Iran och vad det nu är ska bli som vi. Denna kristna tanke om missionsverksamhet. It must go. För det andra, alla imperier har en tendens till att bli så stora så det inte går att leda dem längre. Att hålla styrsel på dem. Overextension som det heter. Alltså man får managementproblem. Det är helt enkelt för mycket som händer på samma tid runt omkring i detta väldiga, ska vi säga, globala system med en ledare på toppen, till att en dag så klarar man inte av det längre. Lite grann som ett företag som blir för stort och man säger hoppsan, det där we didn't see it come. Och en sån här sak är naturligtvis att även med den moderna teknologin och så vidare så är det fortfarande människor som träffar beslut, och dessa människor har inte den intellektuella kapaciteten i USA längre till att styra ett så enormt system som det här. En annan indikator är bristande legitimitet i andras ögon. Jag är gammal nog till att komma ihåg hur alla människor tyckte att USA var ett fantastiskt stat, en nyskapande pionjär i internationella samhället, vi minns Kennedy och så vidare. Det var en modell för resten av världen. Idag är det väldigt ofta man träffar folk från höger till vänster som säger, ja men det är ju inte klokt det som pågår i Washington. Det är ju inte en ledarskap längre. Det är ett ständigt bullrande, det är ett ständigt skapande konflikter, det är ett ständigt talande ner till andra. Och det är brist på vision, och det är just en annan indikator. När man inte vet vad man vill vara om 440 eller 400 år så överlever man inte. Amerikanerna och västvärlden, vårt eget svenska system. Ingen där ger idag intressanta svar på en enkel fråga som vad vill du att ditt land ska vara om ungefär 40 eller 50 år eller bara 20 år? Vad vi har i västvärlden idag och när amerikansk ledning är muddling through. Det är liksom konstant krisledning, crisis management. Det är bara att se liksom på hur man leder ett världssystem genom att skriva mer eller mindre upphetsade, aggressiva, arroganta tweets. Eller hur man i Europa inte kan få ihop det när en relativt liten mängd flyktingar för en kort period behöver skydd i Europa. Eller att man inte har ledarskapet, ingen vision om vad man ska göra när coronan också drabbar Europa, om man inte ens kan hjälpa sina närmsta i Italien och Spanien. Men måste ha ryssarna, kineserna och kubanerna till att komma in och göra det.
Alltså om någon säger, vad ska den europeiska unionen vara om 20, 30, 40 år? Det är förmodligen ingen som idag sitter i unionens ledning som ens har tänkt på frågan. Och helt avgjort ingenting som har skrivits ner i någon sorts långsiktig program. Det här är det vi vill, som Olof Palme sa i sin bok, Politik att vilja. Det blir svårare och svårare att se vad västvärlden överhuvudtaget vill utöver till varje pris styra och ställa över resten. Dessa barn i skolklassen kommer icke längre att lyssna till läraren. Och relativt snart så kommer de flesta av dem att gå förbi lärarna i kunskap och intelligens. Intelligent, operativt, politiskt system. Kineserna är naturligtvis det bästa exempel på det. För 40 år sedan var Kina ett enormt fattigt land. Idag är det den största ekonomin, eller den längsta visionen och de mest intressanta projekten. Också till politisk styrning. Det kan vi återkomma till. Ännu en indikator på nedgången är naturligtvis militarismen. Att svara på alla utmaningar är mer militär. Och som jag nämnde i inledningen, om det är något vi har fått lära oss nu och måste kunna se allihop är säkerhetspolitik gav ingen säkerhet. Det är bara att titta på hur Sverige har hanterat coronakrisen. I mars går statsministern ut i ett 6 minuter kort tal. Säger några allmänna, totalt innehållslösa ord om betydelsen av att stå samman i Sverige nu krisen har drabbat oss och att vi får förbereda oss på att folk dör. Jag blev mycket upprörd. Varför är det så att det inte finns någon säkerhetspolitik för den sortens grejer som hände? Varför har vi sålt ut alla lager? Varför hade vi ingen munskydd? Varför hade vi ingen skyddsutrustning? Varför hade vi ingen framförhållning? Vad var det för en säkerhetspolitik som hade satsat allt på ett kommande NATO-medlemskap, värdlandsavtal, övningar och så vidare? Lagrat allt vad flygplan behöver, smickrat in sig hos amerikanerna och så vidare. Men den svenska befolkningens säkerhet, när en sån här förutsägbar kris drabbar oss, den var det ingen som hade investerat i, tvärtom. Man hade inte brytt sig om att säkra befolkningen mot sånt här. Och det gäller inte bara Sverige, det gäller ju alla andra länder också. Det finns ingen som var väl förberedd, hade lagren av det som behövdes och snabbt kunde gå ut och till och med hjälpa andra. Det gjorde Kina genom en oerhört snabb insats. Men för dem var det hela också en överraskning som de inte hade medlen att bemöta. Så hela den här upprustning. Idag enligt SIPRI använder världens stater 2000 miljarder dollar. Jag upprepar, 2000 miljarder dollar på upprustning. Det är någonstans mellan 30 och 35 gånger, inte procent, gånger mer än allt vad FN gör. Ett sådant globalt system där FN:s stadga och hela det folkrättsliga systemet också har körts ut på ett sidospår av NATO-länderna med USA i spetsen, i huvudsak av dessa länder, är naturligtvis ett globalt system som icke kommer att överleva därför att det leder till laglöshet, den starkares rätt. Och när den starka då inte heller har någon ledningsförmåga så går det åt helvete. Militarismen är den virus eller det cancer vi ska komma till livs efter coronan. Det är ofantligt så mycket resurser som slösas på något som världen behöver. Och det som vi behöver, det ska jag komma in på i den fjärde punkten, är naturligtvis att ta pengar till att återskapa, nyskapa samhället, att ta pengar någonstans ifrån. Och den största, dummaste reservoar av miljarder på miljarder, 2000 miljarder dollar, det är naturligtvis militären. Vi behöver en gigantisk omställning från militär resursförbrukning till att lösa klimatproblem, fredens problem, konfliktlösningens problem, människors tristess och de ekonomiska problem som coronan har gjort ännu värre, speciellt för fattiga folk och fattiga länder.
Det finns då två till indikatorer som jag skulle vilja nämna, och det är alla dessa små exempel som vi nu ser varje dag i vårt privata liv. System som inte fungerar. Det är tågen som inte kommer fram. Det är supportavdelningen på något företag som du aldrig får svar ifrån. Det är folk som försöker lura dig på pengar. Det är små saker som ersättningar via ett företag för ett problem som har drabbat dig som du aldrig får svar på. Det är människor som inte gitter fylla sina funktioner och känna en plikt i arbetet men bara gå hem oavsett om det hela flyter och alla är missnöjda. Det är den sortens grejer där man säger att det finns inget kitt längre som håller ihop samhället, din arbetsmoral. En sorts, vi måste alla lägga manken till för att det hela ska fungera. De flesta människor jobbar för pengarna, för egen vinnings skull, för inkomsten och skiter. Vilket jag kan förstå i många fall. Jag säger inte det är negativt av människan, men de system vi har skapat gör att det är väldigt svårt för människor att känna solidaritet i de här företagen. Det är en intellektuell stagnation, det är sämre utbildningssystem. Det är mindre läskunnighet. Folk kan ju inte stava längre i våra massmedier. Det är ankomsten av fake och omission. Alltså mycket värre än fake, för det kan man genomskåda om man har lite kunskap på området. Omission är svårare. Det är det vi aldrig får veta. Det är de sidor av en problemställning du inte får belyst. Det är de experter du aldrig får höra på TV, det är de nyheter och begivenheter ute i världen som du aldrig får höra med mindre du själv söker dem på nätet eller reser ut i den världen och ser att det finns en helt annan värld än den som rapporteras till dig på Sveriges Television och Sveriges Radio eller andra lokala tidningar som du kanske fortfarande spiller din tid på. Det är bilder som plötsligt har blivit viktigare än texter. Det är studenter som läser för lite på universitetet, för det har ju gått så bra. Enligt en relativt färsk undersökning, jag tror i Världsbankens regi, men byggande på PISA-undersökningen, så framgår det att de tre bästa utbildningssystemen idag, och jag ska inte gå in på detaljer i det, det är Kinas, Vietnams och Finlands. Det är icke USA, det är icke Sverige och det är icke Danmark. Och det är intressant därför att vi låg långt framme tidigare. Som professor och undervist runt om i världen har jag själv sett det här. Det läsas långt mindre böcker, långt mindre kunskapsorienterad litteratur. Långt mindre det långa resonemanget eller argumentet som Gunnar Myrdal någon gång sa kräver en bok. Det har man inte, man söker nyheterna på Facebook. Man läser korta artiklar, man läser sekundärlitteratur, inte vad Marx själv skrev, men vad Marx, enligt någon förstår sig på, skrev och så vidare. Vi som växte upp utan nätet och datorer och allt det där, vi har någon kunskap och den kunskapen kommer från böcker, ofta många böcker och tjocka böcker. Och det är det som är en huvudproblemställning i det att vi håller på att falla sönder. Det som ska hålla ihop ett samhälle, det är utbildning och kunskap mer än något annat. Det är idén om att vi vet någonting och kan puffa saker och ting framåt baserat på något som är verifierbart, empiriskt, rimligt, hållbart. När vi inte har det så kommer också konspirationsteorierna som florerar överallt idag, speciellt på sociala medier, som vars ledningar är så dumma. Och själv så obildade att de tror att man med artificial intelligence kan knäcka konspirationsteorier, fake or omission. Det kan bara den mänskligt kunniga hjärnan. I grupper av kunskapsrika människor kan genomskåda lögnen, propagandan och så vidare. Det här är allsammans exempel på att systemet är på väg ner. I system där det går upp så har vi andra indikatorer. Icke de här. Det sista är då naturligtvis helt klart väldigt viktigt. Negativ energi. Varje gång du idag hör någonting från en västlig ledare
eller speciellt från Washington, brainwashington. Så det är negativt. Det är den eller den ledare är diktator. Det är det landet gör något dumt som vi måste bestraffa. Det är det landet lierar sig med någon som vi inte tycker om. Och det är det landet har ett styre som vi nu vidtar sanktioner emot. Det är krigshot. Det är demonisering. Det är lögnen om Iran. Det är lögnen om Kina. Det är ensidigheterna. När hörde du senast en politiker från USA, och vi har två på väntelistan, antingen herr Trump eller herr Biden, helt säkra kandidater till fortsatt snabb nedgång. Ingen av dem har någonsin sagt något positivt om framtiden. Framtiden som en bättre värld, USA som ett bättre land i denna värld, vad USA vill bidra till så världen blir bättre. Det är ett ständigt gräl, ett ständigt negativ energi som vi andra är hjärtligt trötta på. Jag är glad personligen att jag jobbar med fred och inte med att bara vara emot någonting och vara negativ. Vilket jag också ska komma tillbaka till här, och det är så oerhört viktigt att fredsrörelsen tänker på det sättet. Nu kommer jag till punkt 2. Hur kommer den här förändringen att äga rum? Hur ser det ut? Det där nya som växer fram. Och det blir naturligtvis en blandning av vad jag tycker mig se som liksom sannolikt i förhållande till det vi kan ta som säker kunskap om situationen idag och människornas förmåga trots allt att ställa om sig och göra något nytt när det blir allvarligt nog. Och det andra är lite, det ska jag gärna med, lite wishful thinking, önsketänkande. Så här skulle jag gärna vilja ha det blir, och det är just det som är det positiva. En freds- och framtidsforskare ska tala om den goda värld som kan komma. Och min kära gamla kväka kollega i fredsforskningen, Elise Boulding, som var en klok kvinna, sa alltid vad människan kan inte, vad människan inte kan föreställa sig kommer människan inte att jobba för. Och när människor i största allmänhet arbetar emot någonting, så har det att göra med att vi inte längre tänker så positivt som vi borde. Vi borde jobba för saker och ting, men det ska jag återkomma till senare. Jag tror att denna framtida värld vill komma att ha färre gränser. Och de viktigaste gränserna är de vi skapar här inne mot andra människor, andra kulturer, andra sätt att göra det på, de som är annorlunda, vi och dem. Det är en gräns redan i det talesättet, språket sätter gränser. Jag tror vi kommer att få se gränser mellan stater bli betydligt mindre viktiga, därför att vi får rörelser som vi som sitter här med modern teknologi kan tala med vem som helst på den andra sidan klotet, samarbete, göra projekt tillsammans, lära av varandra tillsammans. Vi går inte längre via någon stat för att göra det. Vi kommer inte gå i statliga skolor, vi kommer att gå i globala skolor och sånt där, regionala skolor. Och över nationalstatsnivån så står vi inför problem som är så svåra att de måste lösas genom överstatligt samarbete. Alltså konstruktionen, mitt land, min regering, min stat. Okej, den finns ju, och vi tillhör Sverige eller vad vi nu säger. Vi tittar på vad gör den svenska regeringen och vi går och röstar på det här landets ledning. Men det kommer inte att vara så betydelsefullt i framtiden, och en dag kommer det att vara borta. Så färre gränser, andra typer av mjukare gränser. Idén om nationalstaten som uppstod i, om jag minns rätt, 1648. När någonting har fungerat så pass länge så kanske vi ska låta det vila och komma på något bättre. Till exempel också ett bättre sätt att välja människor på.
Varför i all sin dag ska vi till exempel bara rösta på ett parlament eller en kommunfullmäktige, men icke rösta på vem som representerar vårt land ute i världen som ambassadörer, som kommissionärer i EU eller på annat sätt i FN och så vidare? Varför ska vi bara rösta på ett nationellt parlament när de problem vi står inför är globala? Självklart, det nationella demokratiska systemet är helt förlegat. Hänger inte alls med i den globaliseringsdynamik som vi har varit vittne till på det ekonomiska, det militära och kulturella kommunikativa området. Jag tror för andra att den värld vi kommer att gå in i blir multipolär. Det betyder att det kommer inte att vara ett nytt imperium. Och de som då sitter och säger, ja men om du nu säger Jan att Kina är på väg upp, så blir det väl så att Kina bygger ett nytt imperium efter USA kommer liksom att göra som USA. Så nej. Alltså idén om att bygga ett imperium är typisk västerländsk. Ligger liksom inte i de sociala kulturella generna hos kineserna. Kineserna byggde en mur. Kineserna tänker i huvudsak defensivt. Och de ser icke någon som helst vits med att alla i världen ska bli som dem. Tvärtom. Jag har levt ganska mycket i Japan och jag vet det är stor skillnad mellan Japan och Kina. Men idén om att någon som bor i Japan tillräckligt länge, till exempel läser språket, skulle liksom vara en av våra, det kan man glömma. De vill gärna vara speciella. Det vill kineserna också. Så kineserna kommer icke med en bibel och försöker missionera sig till att vi ska ta över kinesernas sätt att tänka på med den typ av ledning, ett stort parti. Parti förresten med 80 miljoner medlemmar, så det är ett ganska stort parti. Eller att man ska ha samma blandekonomi som kineserna, eller man ska vara konfucianer eller buddhister för att samarbeta med dem. De har ingen som helst idé om det i den riktningen. De säger liksom, kan vi göra någonting tillsammans, win-win? Ni får leva som ni vill, vi lever som vi vill. Kom inte här och tala om för oss, vi ska leva på ert sätt. Och vi kommer inte att tala om för er, ni ska leva på vårt sätt. Och det betyder också att idén om att backa upp Bibeln med ett svärd kommer vi icke att se. Det är min både förhoppning och min starka tro. De som tror att allting kommer att gå åt helvete framöver, att USA är trots allt bättre som imperium än en kinesisk imperium och unipolärt system, har missat tåget i mina ögon. Vi får se vem som har rätt. Vi kommer att se för det tredje en värld där huvudpoängen är samarbete och icke-konfrontation. Och helt enkelt att göra med att mänskligheten är intelligent nog till att veta att med de gigantiska problem vi står inför så kan vi inte också använda en massa pengar, tid och energi på att bekämpa varandra. Vi måste börja stå samman av ren nöd. Samarbete om något som är en gemensamt intresse, nämligen att överleva och att leva någorlunda bra, vilket är fullt möjligt i denna värld. Om inte vi hade den här förbannade militarismen skulle alla leva ett bra liv. Tänk vad 2000 miljarder dollar skulle kunna åstadkomma i utveckling. Jag vet att det är utveckling, inte fråga om pengar, men tänk om amerikanerna inte använder så mycket pengar på militären, så kanske de där 20% som lever under existensminimum i USA skulle kunna leva ett bra liv. Så idén om samarbete är helt enkelt framtidens melodi. Demonisering, fragmentering, konfliktskapande, hatpolitik, bestraffningspolitik och allt det där kommer att tillhöra det förflutna. Den som icke kan komma på något bättre än att hata någon annan har ingen framtid. Så är det. Jag tror vi får en värld också som vill bygga mycket mer på icke-materiella värden. Vi kommer att ha insett med coronan och det som kommer efter att livet handlar inte bara om att konsumera. Människor har upptäckt tack vare coronan att den där skjorta de absolut trodde de inte kunde leva utan, det gick ju alldeles utmärkt när de inte kunde gå ut på gatan och köpa den. Det gick ju alldeles utmärkt, kanske reparera den gamla eller komma på något helt annat att ta på. Och så kommer det gå på många sätt. Vi kommer att inse att det finns till exempel ett familjeliv. Det finns ett lokalt liv.
det finns någon gemenskap som man har underskattat. Därför att man hade ju så bråttom, skulle hinna med så mycket, skulle tjäna så mycket pengar och så vidare. Och jag tror vi kommer att se en boom i kulturell verksamhet i den stora sektorn av kreativt skapande. Om det är konst eller ballett eller poesi eller vad det nu är. Människor upptäcker precis som Maslows behovspyramid. Den har många svagheter men den har i alla fall det viktiga att när vi kommer upp över en viss materiell nivå så kan vi se fram emot. Att bygga ett kulturellt dynamiskt samhälle där människor bidrar med den kreativitet som alla har. Det var också hela den grundläggande idén bakom välfärdsstaten. Det var det vi talade om på 60- och 70-talet. Att välfärdsstaten, nu hade vi nått en materiell grundnivå. Och nu var det tid att se vad är det människan är verkligen rik. Skapa ett rikt och lyckligt liv på naturligtvis inte bara ett slita och släpa. Och sen konsumera likgiltiga saker och slänga ut dem i naturen. Herregud, hur dum får man vara? Och jag upprepar, coronan är en blessing. En gåva till mänskligheten. En möjlighet, ett wake up call för att tänka om. Vi kommer att se ett samhälle, globalt samhälle, där det är mycket mindre militarism. Det säger jag därför att vi kommer att inse att det här med säkerhet fanns ju i verkligheten inte. Världens länder hade rustat sig för ett påhittat hot om att A skulle angripa B militärt och försöka sätta sig på hans territorium. I framtiden kommer säkerhetspolitiken att handla om pandemisäkerhet. Det kommer att handla om kommunikationssäkerhet. Det kommer att handla om säkerheten för mänskliga rättigheter att kunna uppleva frihet, resa fritt, församlas fritt, diskutera fritt. Det kommer att handla om allt möjligt annat än ett stort militärt hot. Och det är ögonblicket hela det NATO-systemet där borta. Det är borta när det amerikanska imperiet är där borta så finns det inget NATO längre. Det skulle inte ha funnits efter att Warszawapakten försvann. Men det är en lång historia varför det inte gjorde det. Det fortfarande finns. Men när det är borta så kommer alla fiendebilderna också att försvinna. Så bör vi upptäcka att vi faktiskt kan samarbeta för någonting utav att leva någorlunda utan att älska dem leva någorlunda förnuftigt med de stora grannarna i öst som Ryssland och Kina. Och då kommer man att inse att samarbete är mycket bättre och man kommer också att ha ett kulturellt samarbete och inte bara handla varor och energi och så vidare med varandra. Och vi kommer att gå i varandras skolor. Och skolutbildning är ju till den milda graden potentiellt en skapare av kulturell, konstnärlig, kreativ verksamhet. Och så kommer vi få ett system där FN, eller vad vi nu skapar istället för FN, men FN ska inte läggas ner för vi har något bättre att gå över i. Så jag säger FN tills vidare så länge det finns och det säger jag därför att vi har inget bättre än FNs stadga. Det är det finaste dokument mänskligheten har. Det kommer alla att återvända till. Och när imperier är borta och NATO är borta så kommer vi att säga halli hallå, FN är ju inte så tokigt. Det behöver organisatorisk förändring. Det behöver diversifiering, vi behöver FN-liknande regionala organisationer och huvudkvarteret kommer inte att vara i New York. Det kommer att flytta. Vi kommer alltså med garanti att se ett helt nytt FN, kanske kommer det heta något annat. Men ett FN som inte heller domineras av de fem ledande staterna efter 45, men som är mer representativt för hur världen idag ser ut. Och som också kommer att ha ett folkligt parlament eller församling eller vad ni vill. Därför att det heter We the Peoples, men som ni vet så är det ju We the Governments som sitter och förhandlar i generalförsamlingen och säkerhetsrådet. Diplomater som vi aldrig har röstat på. Det är ju fullständigt perverst i en demokrati. Så vi behöver folkförsamlingar. An assembly of the peoples. Och vi behöver nya säkerhetsråd, säkerhetsråd inte bara för militärfrågor och krig, men vi behöver säkerhetsråd beträffande ekologi, miljöfrågor och mycket annat, till exempel också hela frågan om hur vi byter fot från öst till väst och fortfarande ser till att alla samarbetar på ett bra sätt. För samarbete med väst, det måste vi alla göra. Så jag tror att vi här ser en regionalisering.
av och inte kommer ha ett huvudkvarter för FN, men ett antal enheter, nätverk och så vidare, där regeringar, så länge de nu finns i vanlig mening, regionala organisationer, världsorganisationer och people's organisationer, folkliga rörelser, samarbetar på ett nytt sätt. Återigen utifrån den enkla antagande, människan är intelligent nog till att inse att nu är det samarbete som gäller och inte arbeta emot varandra. För arbetar vi emot varandra så kommer vi att förstöra klotet. Sist, och det är kanske det ni sitter och väntar på, vad var det nu för någonting med Kina som höll på att gå upp? Och det är mitt svar följande väldigt enkelt. Det största projektet, förmodligen i mänsklighetens historia, vad gäller samarbete, äger rum just i dessa år. Och ni hör ingenting om det i Sverige, med mindre ni är speciellt intresserade och nyfikna på det och söker om det på nätet. Ni ser det icke i Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och så vidare. Det heter The Belt and Road Initiative, BRI, och kallas lite populärt men också helt korrekt, de nya sidenvägarna. Det är idén om, som Kina startade, ska jag säga, Xi Jinping höll ett stort tal i Astana. Och i 2013, det är alltså 7 år sedan, och Kina inte bara pratade om en ny värld, men satte också 1000 miljarder dollar bakom projektet. Det går ut på att bygga infrastruktur, snabba järnvägar, mindre vägar, mindre i min omfattning vägar, men också vägar, hamnar, avancerad elektronisk kommunikation och så vidare, så att man snabbt kan kommunicera mellan Orienten och de som vill jobba tillsammans med och samarbeta i väst. Det är ett projekt som handlar om kulturutbyte, utbildning, stipendier till studenter som kan studera i olika länder över sin studietid. Det handlar om något som jag tycker är fruktansvärt viktigt som fredsforskare. Ger vi människor möjlighet att samarbeta och det blir till någon sorts gang för bägge parter eller alla parter, alltså win-win och inte win-lose eller lose-lose, men win-win. Kanske inte 50-50 exakt, men 40-60, 30-70, men inte någon förlorare i systemet. Så händer det att vi lär känna varandra. Och de vi känner är vi mindre benägna att starta ett krig emot och mörda. 2. Hela denna samarbetsfilosofin skapar synergi. Det betyder du som inte har så mycket av en sak, du får det från någon av de andra i samarbetssystemet. På det sättet blir du starkare. Du kanske kan någonting som de andra inte kan, då kanske de blir starkare när du ger dem det. Vi syr alltså ihop ett system där alla är i viss mån self-reliant på de grundläggande områden, men samtidigt har förmågan att samarbeta som en hälsosam människa, både står starkt utan massa medicin och slangar och så vidare, men också genom sitt goda hälsosituation är intressant att arbeta med och ha energi och bjuda på sig själv. Det betyder att det här systemet reducerar risken för krig. Och det är självklart något av det som kineserna gärna vill. De vill reducera risken för krig. Av den enkla anledningen att de behöver en fredlig värld för att deras i nuläget 1,4 miljarder människor ska leva ett bättre liv och bättre liv i framtiden. De behöver snabba kommunikation och varor och energi fram och tillbaka. Samtidigt med att de naturligtvis redan på 40 år har gått om USA och västvärlden på många sätt och framöver kommer att vara helt klart ledande enskild stat. Men i huvudsak utifrån idén om det defensiva. Vi behöver världen, men vi behöver inte dominera världen. Och det är något väldigt viktigt i alla de som idag
hela tiden får höra i svenska media, västliga media, att Kina är förfärligt. Ja, det är inget perfekt samhälle, men det är oerhört mycket mer intressant än det som pågår för tillfället i väst. De har alltså fått ungefär 80 länder till att delta i det här. I Europa så är det enda NATO-landet Italien. Och de andra länderna är Serbien. Ja, så ska jag nämna Grekland också. Och en del av Östeuropa. Icke USA, icke Kanada. Men det är väldigt mycket i Afrika och Sydamerika också. Länder som säger yes till att samarbeta. Och naturligtvis är nu samarbetsmönstren mycket starkare mellan Kina, Ryssland och Iran. De vänder sig bort ifrån västvärlden. Inte därför att de gärna vill det, men därför att västvärlden har blivit omöjlig att samarbeta med och bara kika ut negativ energi. Jag tror jag ska göra ett litet uppehåll här och återkomma till punkt 3, 4 och 5 i nästa del 2 i den här framställningen. Ha det gott så länge!